Så, hej och hjärtligt välkomna till den här videon som kommer handla om problemlösning och tillämpningar vad det gäller linjära ekvationssystem. Och det här är den sista videon i min serie om ekvationssystem. Så har ni missat innan hur man löser dem algebraiskt och grafiskt, så titta på de filmerna först. För här så kommer vi då att lösa problemlösningsuppgifter. Inte så himla krångliga, men det är alltid en liten ökning i svårighetsgrad när man ska skapa sina egna ekvationssystem utifrån en textuppgift och sen lösa dem. I regel så hamnar de här typen av uppgifterna, inte alltid men oftast, på nationella prov i den sista delen när man faktiskt har tillgång till räknare. Så jag kommer inte lägga fokus på och visa hur jag så att säga löser ekvationssystemet, utan fokus är att ställa upp det helt enkelt. Och tipset som jag skrivit här, det är ju att vara uppmärksam på uppgifter som där ni känner att det är två okända objekt som de lite grann är ute efter, eller det finns två okända saker då som ni ska ta reda på. Då är det ganska stor sannolikhet att det rör sig om att man ska skapa ett ekvationssystem och då lösa det och svara på frågan. Det är viktigt att ni deklarerar variablerna som ni använder, det vill säga vad de står för. Och sen så behöver man ju då, om man har två okända, behöver ni hitta två olika samband, ställa upp två olika ekvationer. Så låt oss titta på lite exempeluppgifter här. Jag har riktigt bra exempeluppgifter faktiskt. Jag kommer visa hur ni löser dem med GeoGebra via kassfunktionen där. Inte på alla, det räcker att ni ser ett exempel, men jag kommer skriva ut svaren på alla. Så ett bra tips är här kanske att se om ni kan ställa upp ekvationerna själva innan jag visar det för varje uppgift. Det är en jättebra övning, och sen så ser ni om ni har rätt då. Och öva också att skriva in det i GeoGebra så att ni lär er det. Okej, den första här då. Som säljare på en fotbollsmatch så lyckas du sälja totalt 87 stycken korvar och läsk tillsammans. Varje läsk kostar 5 kronor, varje korv kostar 15 kronor. Du ska nu rapportera hur många korvar respektive läsk som sålts om du vet att inkomsten blev 785 kronor. Jag ska bara titta här vad jag, så att det blir rätt med deklaration vad det gäller variablerna. Jag har då angett här att x är antal korvar, för vi vet ju inte hur många läsk och korv som vi har sålt. Så det får ju bli våra variabler. Och det är ju antalet också som är okänt, så det är viktigt. Antal korvar. Och y måste då vara antal läsk. Antal läsk. Jaha, vad vet vi här? Vi vet att vi har sålt totalt 87 stycken totalt av de här två varorna tillsammans. Så den första ekvationen där är ganska enkel att skriva. Det vill säga x plus y, antal korv plus antal läsk, måste vara lika med 87. Sen vet vi vad de kostar. Så vet vi antalet och vad de kostar, så vet vi hur mycket inkomst vi har fått från var och en av de här varorna. Så varje korv kostar ju 15 kronor, så 15 gånger x, då vet vi hur mycket pengar vi har fått från korvarna. Adderar vi då inkomsterna ifrån läsken, varje läsk kostar 5, multiplicerar vi det med hur många läsk vi har, så får vi inkomsterna från dem, och vi vet att de totala intäkterna då är 785. Så nu då så visar jag, det kommer ett exempel med tre variabler, där kommer jag också visa i GeoGebra, men annars så kommer jag inte att visa varje uppgift, utan det var det här som var det svåra i uppgiften egentligen, att ställa upp ekvationssystemet. Så då går ni in i kassläget, det är där det står x är lika med, håller man över står det också kasta. Här nu då så skriver ni in er första ekvation, x plus y lika med 87, sen trycker ni enter. Sen har ni 15x plus 5y är lika med 785. Trycker ni enter. Sen så trycker ni på en ekvation här i det grå området uppe till vänster. Och sen så håller ni in i kontroll på tangentbordet och trycker på nästa ekvation här ute i kanten då, så att de är markerade. Sen trycker ni x är lika med. Och så spottar den ut svaret. 35 och 52, så det kan vi väl skriva in. Så. X är lika med, så har vi 35. Och eftersom vi har deklarerat variabeln här vad det är för någonting, så kommer jag inte skriva massa snygga svar här, utan
Det är ju underförstått att vi nu har löst den här. Så Y är då 52. Så man sålde alltså 35 korvar och 52 läsk. Så det var den. Tar vi nästa. Här är lite klurig. Summan av herr Marta och magister Börjes åldrar är 60 år. För 6 år sedan var herr Marta 3 gånger så gammal som magister Börje. Hur gamla är dessa båda gentlemän idag? Ja, pausa och se om ni kan ställa upp ekvationssystemet själva. Nu kommer jag göra det. Vi deklarerar variablerna. Så x, bara se vad jag satt. Jag satt det till min egen ålder. Börjes nuvarande kanske man ska skriva. Nuvarande. Det är inte så lätt att skriva med de här pennorna kan jag säga, digitala. Ålder. Och y är Matas nuvarande ålder. Okej. Just nu vet vi att vi tillsammans är 60 år. Så då kan vi skriva att min ålder plus Matas ålder är lika med 60. Sen kommer det här andra då. Här måste vi kunna på något sätt ställa upp ett nytt samband. För 6 år sedan var herr Marta 3 gånger så gammal som magister Börje. Jag kommer göra så här. För 6 år sedan, ja, då var ju jag x minus 6. Jag sätter lika med här, jag kommer snart förklara varför. Marta för 6 år sedan var ju y minus 6. Men vi vet ju att vi var inte lika gamla för 6 år sedan, för det står det ju här just nu. Så vi kan ju inte ha en likhet här. Däremot så vet vi att Marta var 3 gånger så gammal. Då ska vi inte sätta en trea på Martas sida här, utan trean måste ju hamna här. Så det här betyder ju 3 gånger min ålder för 6 år sedan är lika med Martas ålder. Och det stämmer ju, han skulle vara 3 gånger så gammal som mig då. Så här har ni det. Jag glömde sätta snygga klamrar här. Där har vi vårt ekvationssystem. Här har vi vårt ekvationssystem. Och jag löser detta i GeoGebra precis som jag gjorde föregående uppgift. Och ni kan själva testa och mata in det så ni får rätt. Men våra nuvarande åldrar skulle då vara 18 och 42. Och här kan man ju dubbelkolla med. Tillsammans är vi 60, det stämmer. Och för 6 år sedan var jag 12 och han var 36. Och det innebär ju att han var 3 gånger så gammal som mig. Så det verkar rimligt. Då tar vi nästa. Ni ser att alltså, gör man ett par sådana uppgifter så blir man ju ganska varm i kroppen. Och de är inte så svåra då. 231 matematikelever åkte för att se det som en gång var Eulers hem. Euler, mycket stor matematiker. De åkte med totalt 15 fordon, bussar och minibussar. Varje buss tog 25 elever, varje minibuss 7. Hur många fordon av varje typ fanns det? Och då har jag deklarerat att x är antal bussar och y är antal minibussar. Om du tycker att detta känns för lätt, de här uppgifterna, så kommer det en riktig tuffing i slutet som jag har tagit från matematiktävling i Sverige. Så den är rolig. Men nu kör vi. Vi vet att det är 15 fordon. Så totalt sett så måste ju x plus y vara lika med 15 stycken totalt. Sen måste vi utnyttja det här med att vi vet hur många elever det är och att vi vet hur många elever varje fordon kan ta. Så varje buss tar 25 elever. Så 25 elever gånger hur många bussar vi nu har, så har vi ett visst antal elever där. Adderar vi då att minibussarna, de är y-stycken, de tar 7 var. Så har vi nu, är vi nu uppe i det totala antalet elever som var med då, och det vet vi vad det skulle vara, nämligen 231. Klammer, lös i GeoGebra eller öva på att lösa detta algebraiskt med någon av de metoderna jag lärt er innan, nämligen substitutionsmetoden eller subtraktionsmetoden eller grafiskt som övning. Och då fick jag ut svaren här att antal bussar är 7 och antal minibussar är 8. Så då har vi den. Nästa är lite rolig. På en gård finns det två typer av djur, grisar, kycklingar. En bonde räknar alla ben på djuren och kommer fram till 148 stycken
Och sen så räknar han alla huvuden och får då 60 stycken. Hur många av varje djurtyp måste då finnas på gården? Ja, vi förstår att det ska vara antal av de här djuren, så jag sätter x är antal grisar. Det är det här jag kallar för att deklarera variablerna. Och y kanske satte vi lika med tecken så blir det snyggt. Så vi är konsekventa rakt igenom här. Y är då antal, var det kycklingar? Ja, vet vi hur många djur det är här på gården egentligen? För att kan vi ställa upp den här, x plus y är lika, vet vi hur många djur det är? Ja, indirekt, för vi vet hur många huvuden det är. Och antal huvuden, eftersom varje djur har ett huvud så måste det alltså vara 60 stycken djur på gården om man tänker efter. Sen måste vi få in det här med benen. Okej, varje gris har ju fyra ben. Så fyra gånger antal grisar så måste det ju bli alla antal grisben totalt sett. Likadant, en kyckling springer runt på två ben. Så varje kyckling har två ben. Två gånger antal kycklingar så får vi deras ben. Och totalt sett vet vi hur många ben de har, nämligen 148 stycken. Sätt klammer, lös med valfri metod, GeoGebra eller algebraisk eller grafisk metod. Det vi övar på här är alltså att ställa upp de här, för det är egentligen det som är det svåra. Och kommer de här på den delen där ni får ha tillgång till digitala verktyg på nationella prov eller prov som ni gör som delprov i kursen, så löser ni dem bara i kastfunktionen så som jag precis har visat. Jag kommer visa en gång till när det är med tre variabler. Det kommer lite tuffare upp just strax. Vad fick vi detta till då? Har jag inte löst den? Jo. Jo, det hade jag. Så antal grisar, 14 stycken om jag har gjort rätt. Och antal kycklingar är 46. Så det var den. Nästa då är väl, behöver man ju inte egentligen lösa med hjälp av ett ekvationssystem. Men vi kan använda det för att motivera en lösning, så vi får se. Kostnaden för att producera en viss produkt är en grundkostnad på 2000 kronor samt 85 kronor per tillverkad enhet. Försäljningspriset är sedan 300 kronor per enhet. Hur många enheter måste produceras för att man ska gå i vinst, förutsatt att man säljer alla enheter man producerar? Ja, det kommer visa sig att det här är två linjära funktioner. Kostnaden och försäljningspriset är ju indirekt intäkterna. Så man skulle kunna göra en funktion för kostnader, en funktion för intäkter, och där de skär varandra så vet man ju att för det värdet på x om x motsvarar antal tillverkade och sålda enheter, så är det ju mer än det man behöver sälja för att gå med vinst. Man kan också här direkt skapa en vinstfunktion där man tar intäkterna minus utgifterna så att säga. Och så kan man ju se när den blir över noll. Det blir också en linjär funktion. Så den här finns många sätt att lösa på. Så att jag gör så här, lite kryptiskt. Så att y kommer vara två olika grejer nu. Både kostnaden och intäkten. Låter konstigt. Men om vi tänker på hur vi kan ställa upp kostnaden. Okej. Det kostar 85 kronor och x är antal enheter. Antal enheter. Både sålda och producerade. Så 85 kronor per enhet kostar det och sen så har man någon slags utgångsfast kostnad på 2000 kronor. Så detta är alltså vad det kostar oss. Vad får vi in? Ja, då sätter jag y då, jag sa att det var ju intäkter också. Så att, men varför sätter jag det här som samma? Det ska vi alldeles strax få se här nu. Intäkterna, de är ju, vi säljer dem för 300 styck, så 300 gånger hur många vi har sålt. Så om vi antar nu att vi säljer alla enheter som vi producerar och så tänker vi att vi är intresserade av när intäkterna blir exakt samma som utgifterna eller
produktionskostnaden. Och då blir ju detta samma variabel. Så det är därför jag gör det här. Så om vi ska lösa den här nu så har jag redan gjort det. Och då får man ju inte riktigt lika snygga exakta värden här. Så när intäkterna och utgifterna är lika, hur många enheter måste vi ha sålt och producerat då? Det är den siffran som är ungefär lika med 9,3. Och Y är ju kostnadspriset och samtidigt inkomsterna. Det är den där siffran, men vi behöver inte fokusera så mycket på den, utan det är att om man har tillverkat och sålt 9,3 enheter så får man in lika mycket pengar som man har som kostnad för att tillverka dem är. Men, och vi vet att säljer vi fler så kommer vi gå med vinst. Men vi kan ju inte sälja 9,3, så att går vi över detta så vet vi att vi går med vinst. Men då sätter vi det första heltalet som kommer. Så att svar 10 stycken enheter. Bra. Så det här var ett litet specialfall. Man kan lösa den här på olika sätt. Man hade inte behövt använda ekvationssystem. Bra. Nu kommer vi då till den tuffaste uppgiften och den sista uppgiften här. Jag läser. Och den här är taget från en matematiktävling då, så att de uppgifterna är riktigt tuffa. Men det här var väl en av de lättare skulle jag säga då. Stadens spot hall har renoverats och de 13 ytterdörrarna är nu omväxlade, målade, vita, röda, blå. Dörrarna är antingen vita på båda sidorna eller tvåfärgade. Röda på den ena sidan och vita eller blå på den andra. Det är de som är tvåfärgade då. Exempelvis kan en röd-vit dörr vara rödmålad på utsidan och vitmålad på insidan eller omvänt. Det spelar ingen större roll. Börja fundera på den märkliga färgsättningen och notera följande. 1. Det finns dubbelt så många rödblå dörrar som helvita dörrar. Och hos de 13 dörrarna är 10 av de 26 sidorna vita. Hur många dörrar finns det av varje färgkombination? Ja, det första jag gjorde när jag löste den här. För det första så är det ganska givet vad X, Y och Z ska vara här. Det är ju hur många dörrar av varje färgkombination det finns. Men då skriver vi dem. Tänk nu att varje dörr har ju två sidor. Jag kommer nu skriva hur de sidorna kan vara. Antingen så var de helvita, det vill säga vit-vit. Eller, om vi följer texten här, så var de tvåfärgade och de var de röda på den ena sidan och vita eller blå på den andra. Så att röda och, vilken börjar de här, vit. Antingen så var de röd-vit eller så var de röd-blå. Detta är de enda kombinationerna som kan finnas röd-blå. Och målet är ju att lista ut antal av de här så att X, Y och Z motsvarar då antal dörrar av varje typ då. Varje typ. Okej, utifrån detta nu då så får vi väl se om vi kan ställa upp. Jag menar, vi har ju 3 stycken okända och behöver 3 stycken ekvationer. Men en ekvation som är ganska lätt att börja med är ju, jag löser den här borta, att x plus y plus z, det är ju totalt antal dörrar ihop och det är ju 13 stycken. En annan som också är ganska lätt att utnyttja här, det är ju den här informationen i ettan här. Det finns dubbelt så många rödblå dörrar som helvita dörrar. Så att vi behöver 2 stycken. 2 helvita kommer då motsvara en rödblå. Så va? Häng med på detta, att den informationen i ettan, det finns dubbelt så många rödblå, det vill säga 2 som vita, så att z är ju rödblå, z är lika med 2 gånger de helvita helt enkelt. Det är ju precis det som står här, det finns dubbelt så många rödblå dörrar som helvita. Med andra ord, vi behöver 2 stycken helvita för att ha samma antal som de rödblå. Nu är det ju någonting då med den här informationen i tvåan då som vi måste skapa en ekvation av. Hos de 13 dörrarna är 10 av de 26 sidorna vita. Varje dörr har ju 2 sidor. Jag har ju gjort det med slash här, vilka färger det är på de olika sidorna. Men okej, okay, då kan vi väl skriva då. För vi har ju x stycken som är vit-vit. Och varje sån, varje x-dörr ger ju 2 vita sidor för de är vita på båda.
Så antal vita här nu då är ju, jag sätter en tvåa eftersom att de är vita på båda sidorna. Så antal sidor som blir vita på de vitvita dörrarna är 2 gånger antal vita dörrar. Och så går vi vidare. Vi har bara en till som innehåller vit. Det är de här Y-dörrarna. Och de har ju bara en vit sida. Så då måste det bli lika många vita sidor som vi har antal dörrar, nämligen då Y. Och vet att totalt sett så finns det 10 vita sidor av de totalt 26 sidorna. Eftersom det är 13 dörrar blir det ju 26 sidor. Så där har vi den. Och den här kan jag visa då hur man skriver in. Det är precis likadant som innan, men jag kan bjuda på det. Så 2x är lika med z. Och den första ekvationen. Så nu har vi x plus y plus z. Antal dörrar, de var 13. Och sen har vi det här de vita sidorna som vi utnyttjade för att ställa upp det sista sambandet. 2x plus y ska bli 10 vita sidor. Tryck på den första ekvationen, håll sen inne kontroll och tryck på de här gråa ytorna till vänster och markera de tre ekvationerna. Tryck på x är lika med här. Och där har vi löst då ekvationssystemet i ett vips. Så x är 3. Vi har alltså 3 stycken vita dörrar. Och vi har 4 stycken rödvita. Och vi har 6 stycken rödblåa. Så då har ni det. Jag tycker det är väldigt bra exempeluppgifter det här. Och som sagt, mycket mer än så vad det gäller ekvationssystem behöver ni ju inte riktigt kunna än det som jag har gått igenom med de här, vad blir det? 4 videor, grafisk lösning, substitutions, addition, subtraktion och problemlösning. Så 4 videor. Titta på dem om ni inte har tittat på alla och så blir ni experter på detta, det lovar jag. Missa inte nytt material, det kommer komma. Tryck på klockan, prenumerera om ni inte redan gör det för att stötta mig i detta. Så, jag önskar en fortsatt episk afton. Ses i en annan video. Ha det fint!